Tjena där ute i cyberspace. Idag så ska vi prata lite om det politiska spelet och makten framför allt. Och vad handlar det om just nu då? Jo, det handlar om regeringens största lakejer i januariavtalet. Det vill säga Folkpartiet och Centern och deras ledare Nyamko Sabuni och Annie Lööf. För de har ju under de senaste dagarna haft lite olika utspel. När jag säger lite olika utspel, då menar jag inte att de tillsammans har haft samma utspel, fast att dessa har varit olika. Utan vad de har haft har ju varit varsitt utspel, men inte samma. Nyamko Sabuni, hon har ju helt plötsligt kommit och sagt att nej, hon vill inte vara kvar i januariavtalet, utan hon vill ha en borgerlig statsminister, och hon kan nog ändå tänka sig att ha samarbete med Sverigedemokraterna. Och hur kan det tänkas att Folkpartiet helt plötsligt tänker så? Då gäller det att man förstår att för politiker i riksdagen så är det vanligtvis makten framför allt som gäller. Det här med bäst för Sverige och svenskarna, det är oviktigt. Det är makten framför allt, och att få fortsätta vara nyadel och dra in cash och så, det är det viktigaste. Och Nyamko Sabuni och de flesta inom Folkpartiet, de har ju märkt av att deras eventuella väljare, de som har varit så dumma att de har kunnat tänka sig rösta på Folkpartiet, de har inte gillat att Folkpartiet varit lakejer åt sossarna och Miljöpartiet. Och det kan ju i sin del leda till att Folkpartiet åker ut ur riksdagen. Det där, det är ingen rolig sak för Nyamko Sabuni. Så därför har hon tänkt att vi vänder kappan efter vinden. Vi vänder kappan efter vinden och går med på att samarbeta med Sverigedemokraterna. Det blir bäst så. Ja. Men Annie Lööf då? Varför tänker inte hon på samma sätt? Jo, det är enkelt. För de som har varit så dumma så de har kunnat tänka sig att rösta på Centern, de tänker inte riktigt på samma sätt som de som har varit så dumma så de har velat rösta på Folkpartiet. De gillar att Annie Lööf, trots att hon inte har ätit upp sin sko, är lakej till Stefan Löfven och hans regering. De gillar det, och då är ju allting bra för Annie Lööf och Centern. Ja? Så länge de
få vara nyadel så är allting bra. Det allra bästa för Annie Lööf som hon drömmer om, det skulle naturligtvis vara om hon fick vara statsminister. Det vore bäst av allt. Men det är inte så viktigt om det är Moderaterna eller sossarna som sitter där. Det är faktiskt totalt oviktigt för Annie Lööf. Och det är ju ungefär det hon har sagt också, att hon kan tänka sig att sitta i regering med både sossarna och Moderaterna. Och som jag sa, det handlar om makten framför allt. Så länge hon får sitta kvar i riksdagen så spelar ingenting annat någon roll. Det är därför som Nyamko Sabuni och Annie Lööf har gått ut med två totalt olika utspel här. Om det hade varit tvärtom, att Nyamko Sabunis väljare hade tyckt att det allra, allra, allra viktigaste är ändå att ni fortsätter frysa ut Sverigedemokraterna. Lita då på att hon hade fortsatt med det. Och om det allra viktigaste för Annie Lööfs väljare hade varit att de hade samarbetat med Sverigedemokraterna, då skulle hon gärna samarbetat med Sverigedemokraterna. Det är så det fungerar i det svenska politiska spelet.